Hej och välkommen till Nina recenserar. Idag så ska vi prata om den kända norska serien Exit. Exit är skriven och regisserad av Øystein Carlsen. Lite tveksamt på hur man säger det eftersom att det är skrivet på norska, men någonting liknande. Och jag tänkte bara säga att varför vi sitter ute idag är för att jag inte vill störa mina kära inneboenden. Och det är jättefint väder, men om det är lite fågelkvitter och sånt i bakgrunden här i Nya Zeeland så ber jag om ursäkt. Men jag tycker faktiskt att det är ganska fint också. Så det blir jättemysigt att sitta utomhus idag. Kommer ni ihåg tiden när Skam var som störst? Alltså alla tittar på Skam, hela världen tittade på Skam. Men Exit har till och med fått mer streams än vad Skam har fått. Så ni fattar ju hur stor den här serien har blivit och det är därför jag också ville titta på serien och det är därför också jag ville recensera den här serien. En sak till jag vill säga innan vi börjar på riktigt är att om du absolut inte vill ha någon spoiler överhuvudtaget om den här serien så tycker jag att du ska lämna den här videon nu och komma tillbaka när du har sett den. Och i beskrivningen så kommer jag länka till vart du kan hitta serien och också om du vill titta på trailern innan så att du vet om det här är någonting för dig eller inte. Men nu börjar vi! Så serien Exit handlar då om fyra finansgubbar i Oslo som har obegränsat och äckligt och snuskigt mycket pengar. Alltså det finns ingen stopp i deras bankkonton. Det som gör den här serien så otroligt speciell och som då också har gjort att det har blivit en sådan succé som det faktiskt har blivit, det är att de här gubbarna finns på riktigt. Serien är mestadels baserad då på fyra väldigt rika finansgubbar från Oslo. Deras identiteter är såklart inte avslöjade för det, ja, ni kommer förstå senare varför de inte vill vara avslöjade. Och den här serien då är alltså baserad på deras liv och deras historier som de har berättat. Och hade jag sett den här serien utan att det hade varit baserat på en riktig historia så hade jag nog inte trott på den här serien speciellt mycket förutom att den är väldigt välgjord. Men att man vet att det faktiskt är riktiga människor som har berättat om de här sakerna och att det med kanske stor sannolikhet då har hänt på riktigt gör att man sitter och är väldigt fascinerad och rädd på samma gång skulle jag vilja uttrycka det som. Ja, jag vet inte riktigt. Typ rädd, fascinerad, intresserad. Jag vet inte, det är det som egentligen får mig att fortsätta titta på serien. Skulle jag beskriva de här männen så skulle jag vilja säga att de lever ett dubbelliv. Det första livet de har är då den här fantastiska fasaden. De har bra jobb, de har mycket pengar, de har vackra fruar, de har perfekta hus, perfekta barn. Ja, allting i deras liv utåt sett ser väldigt perfekt ut. Sen så finns det då också en mörkare sida hos de här männen som man då får följa och som jag tror också är den delen, eller tror, jag vet, är också den delen som både skrämmer och fascinerar mig. De har då köpt en lägenhet tillsammans som är liksom deras lekstuga och där brukar de ha fester där de bjuder in massa prostituerade eller köper massa prostituerade. De tar droger, speciellt kokain, oavbrutet genom hela serien. De pratar hela tiden om hur mycket de ogillar sina barn, hur mycket de ogillar sina fruar, hur uttråkade de är på livet och hur mycket de bara vill att någonting ska hända. Så den känslan man får genom hela serien är att de här männen är väldigt rastlösa. De beskriver själva att redan innan de var 30 år så hade de gjort allting man kan göra. Så alla deras drömmar som de någonsin hade var avklarade redan innan de var 30 år. Och det är därför jag tror också att de är fyllda av den här tomheten som hela tiden gör att de utmanar. Att de hela tiden försöker få fram känslor. De försöker hela tiden få fram den här kicken. Och det kan leda till att de gör väldigt dumma saker mot andra människor men också då mot sig själva. Skulle jag då få beskriva de här männen så skulle jag säga att de är riktiga jävla svin. Alltså narcissistiska svin som tror att de äger världen och struntar i alla andra människor runt omkring dem. Bara att de får någon form av njutelse av det här livet. Jag tänkte nu att jag skulle gå igenom alla de här karaktärerna som det handlar om. Och bara berätta lite kortfattat om deras personlighetsdrag. Så man bara får någon form av förståelse för vilken typ av män det här är. Så den första vi ska gå igenom är Adam. Adam är gift med lyxhustrun Hermine. Man märker ganska fort att Adam är väldigt kontrollerande i förhållandet. Det är han som styr. Hon måste i stort sett fråga honom om hon ska gå någonstans och bara ta en drink med en kompis. Eller hon måste berätta för honom om hon ska gå och träna. Och grejen är att han är aldrig hemma. Han är ute och jobbar. Och ibland jobbar han, men det betyder alltså sex med prostituerade och knarka med sina kompisar. Hermines största dröm är att få bli förälder. Och att hon och Adam ska få ett barn. Problemet är bara att Adam har steriliserat sig för 5 år sedan. Och under de 4 senaste åren så har de försökt få ett barn då utan resultat som man förstår. Man får även följa Hermine väldigt mycket och hennes process i det här förhållandet att kanske försöka
Jag tror att hon någonstans vet om att hon blir kontrollerad, att hon lever med en destruktiv man. Men hon är så övertygad om att hon ska vara i den här relationen, att hon liksom inte vill se det. Och jag tycker att det är väldigt skönt att de också har med en kvinnas synvinkel i den här serien. Annars hade den inte varit lika bra, tycker jag, överhuvudtaget. För att man kan bli trött på de här jävla svinen, att behöva sitta och titta på dem hela tiden. Så då är det skönt att se en kvinna och se hennes historia i det hela också. Så jag kan på något sätt relatera. Alltså jag relaterar ju inte till ett destruktivt förhållande, men jag kan ju relatera mer till en kvinna som är snäll än en man som är elak. Nästa man på tur är Henrik. Och Henrik är gängets egna lilla partyprisse. Det är han som anordnar de här festerna där det finns prostituerade, där det finns droger, där det finns alkohol. Det är han som är liksom, ja, men partyprissen i gänget helt enkelt. Henrik har då också en fru och han har också 4 barn. Och det han pratar ständigt om i serien är hur jobbig han tycker det är att behöva spendera tid med dem. Han är så här att jag vill inte ens spendera timme med dem för jag tycker att de är så jävla jobbiga. Så där är liksom hans karaktär. Han verkar i stort sett hata sin familj. Men han har fortfarande kvar dem för det ser ju bra utåt. Nästa man är då William. Och William är en, ja, hur skulle man beskriva hans karaktär? Han är väldigt, i början tycker jag att det är svårt att få grepp om honom. Man märker att han struntar i sina barn, han struntar i sin fru. Allt han vill göra är att festa med sina polare och ta droger. Alltså det är egentligen vad alla de 4 har gemensamt. Och också då så förstår man ganska fort att han har på något sätt hamnat finansiellt i skiten. Vilket gör att han mår väldigt dåligt under seriens gång. Mer än så vill jag inte säga, för man vill ju inte avslöja för mycket. Men det är liksom så hans karaktär är. Den är väldigt deprimerande. Man växlar mellan att tycka synd om honom men också känna fy fan vilken jävla skit du är. Så har vi då sist men inte minst Jeppe, som jag skulle vilja säga är den normala gänget. Och när jag säger normal så menar jag absolut att han är helt sjuk i huvudet han också. Men att på något sätt så känns det som att han har sitt liv more together than the other guys. Alltså han beter sig, gud det låter så fel, för han är också svinig. Men han är inte lika svinig som de andra helt enkelt. Men då och då så får han en mörk blick. Då han helt plötsligt beter sig som en jävla idiot. Och gör någonting riktigt vidrigt mot andra människor. Och det är väl där ungefär man förstår att han är ett jävla arsel han också. Där bakom någonstans. Han är inte normal överhuvudtaget. Han har en mörk sida men den kommer inte ut lite taget. Den kommer ut väldigt starkt ibland. Och i rollerna ser man då Simon Bergen, Agnes Kittelsen, Paul Sverrehagen, Tobias Santelman och Jon Öygarden, tror jag att man säger. Också lite, jag vet inte, det här O-et med ett streck, jag vet inte riktigt hur man säger det, men någonting sånt. Åh jävla. Den enda av de här skådespelarna jag kände igen sedan tidigare var då Simon. Och han har ju också varit med i Torka inga tårar utan handskar och jag tyckte att han gjorde ett sånt fantastiskt jobb i den serien. Alltså den serien kryper ju in i själen på en och han var ju min favoritkaraktär i den serien. Jag tyckte att han var en fruktansvärt bra skådespelare. Men han har ju inte blivit sämre i den här serien må jag säga. Han har gjort ett fantastiskt jobb även här och han är väl egentligen den som spelar den... Han är väl den egentligen som spelar den mest extrema karaktären. Och att göra en extrem karaktär och också få den trovärdig. Det kan vara ganska svårt men man märker att han har lagt ner ett jättearbete. Och jag tror att han, eller jag vet för jag har faktiskt lyssnat på honom på morgonpasset i P3. Men jag vet att han tycker att den här rollen var jättekul att spela. Just för att han får vara så extrem och verkligen leva ut till att vara den här galna personen som han är i serien. Jag tycker också såklart att resterande personer har gjort ett fruktansvärt. De har gjort ett jättebra jobb och alla karaktärerna är trovärdiga. Men det kanske också är som sagt för att jag vet att det finns riktiga män bakom historierna. Men jag tycker ändå att de har gjort det liksom väldigt bra. Och min favorit i serien är då Agnes, hon som spelar Hermine. För jag tycker att hon behöver inte säga mycket för att man ska förstå hur karaktären känner, hur karaktären mår, vad karaktären tänker på. Och jag tycker att hur hon då får fram de här känslorna. Jag tycker att det är så otroligt bra skådespeleri och hennes karaktär är då verkligen min favorit. Ja, och då har vi kommit lite till vad jag tycker om serien.
Och jag tycker att serien är som sagt fascinerande. Den är superbra gjord, den är välproducerad, det är kvalitet på hög nivå. Och det märker man ju också då för att den har ju fått en sån succéstart. Och jag vet att det här inte kommer bli slutet, utan det kommer också komma en säsong 2. Det har nämligen då Simon berättat då i Morgonpasset på P3. Serien är ju uppbyggd på det sättet att man ska på något sätt ändå tycka om karaktärerna och vara på deras sida, även fast de är riktiga jävla svin. Men grejen är att jag gör inte det, för jag köper inte. Jag struntar i att de har mycket pengar eller fina kläder eller ser bra ut eller vad man nu än kan tycka. Jag tycker att de är riktigt vidriga och jag känner att finns det människor som beter sig så på riktigt? Alltså fan, lägg av. Jag tycker att man ska peka ut idioterna och de ska få straffa för det. För man kan inte bete sig på det sättet de här människorna gör. Även fast jag personligen då inte tycker om karaktärerna speciellt mycket, så tycker jag ju om serien ändå. Det är ju så att man sitter, jag vill ändå sitta och se vad som händer. Jag vill ändå sitta och se vad som kommer hända i nästa avsnitt. Så på något sätt ändå så blir det ju att man fastnar i serien. En sak till som jag också reflekterar ganska mycket kring, det är det här att serien egentligen inte har en riktig storyline. Det handlar ju om deras liv, det är händelser de har suttit och berättat om. Men det är inte som i en annan serie där det kanske finns en storyline att vi börjar här och vi ska ta oss dit. Utan det känns som att det är väldigt så här, och så här är deras liv. Och fast det är så, så vill man fortsätta titta. Och det är det jag också tycker att de har gjort bra. För att det, jag skulle tänka mig att det kan vara ganska lätt att tappa intresset när det inte riktigt finns den här... Alltså den största storylinen är då egentligen mellan Hermine och Adam då, och deras process att försöka få barn. Jag skulle säga att det är den starkaste storylinen hittills. Jag har inte sett alla avsnitt. Men ja, i alla fall, fast det inte är en riktigt stark storyline, så fastnar man för serien. Man vill ändå fortsätta att titta på avsnitten för att se vad som ska hända och hur de... Ja, men liksom, vart är de på väg någonstans? Det kanske är på väg någonstans. Jag har inte sett alla avsnitten än, så det blir ju att man ändå vill fortsätta se för att titta vart de är på väg, om ni förstår vad jag menar. En sak som också är väldigt intressant är om de här personerna kommer bli avslöjade en gång. Alltså de som har berättat de här historierna, för jag kan tänka mig att det är jävligt många där ute som kommer kunna bli sur på dem. Eller bli väldigt rent sagt förbannade på de här, om det kommer ut hur de människor i den här branschen faktiskt beter sig. Så jag tror faktiskt att varför de har valt att berätta de här historierna, det är för att de på något sätt får en kick utav det. De riskerar någonting. De har ju allting redan. Nu är det här en risk och det gör att det är lite kittlande. Men också tror att de är ganska stolta över sig själva och alla de sakerna de har gjort av någon sjuk anledning. Och det gör ju bara att de känns väldigt psykopatiska egentligen. Så ja, det ska bli väldigt spännande att se också om de här människorna någonsin kommer träda fram. Och gör de det, så tror jag att de kommer få så sjukt mycket skit och jag kommer inte tycka synd om dem överhuvudtaget. Så till alla där ute, vad tyckte ni om serien? Jag själv tyckte då som sagt att den är väldigt bra gjord. Den får 5 av 5. Den får 5 av 5 av mig. Kan ni förstå det? Här sitter jag och hatar på de här gubbarna och ändå är serien så sjukt jäkla bra. Så den här serien får 5 av 5. Tycker ni om den? Tyckte ni att den var bra? Håller ni med mig om att de här männen är riktiga jävla svin? Eller tycker ni att de här männen kanske är lite, ja men de här är ju rätt sköna ändå. Vad tycker ni egentligen? Jag hoppas att ni har det bra, så hörs vi vid nästa serie. Puss och kram, hej då!